Ви тільки залишилась любов. Joka suu auki pitää lämmintä. Joo, nuskal nallesta kanade varmti pyyrän. Joo, notte finns gott om är poliskontroller. Det finns flera sätt att svalka sig på. Skogsbränder är också något som förekommer oftast. Folk är ofta oaktsamma och lämnar eldar efter sig i skogarna. Jag åkrar och åkrar så långt ögat ser. Это русский ковбой. Хорошо. Как дела? Все нормально. Хорошо. Свет. Свечья. Man är tvungen att bevaka kreaturen för att få behålla dessa. Försäljningsställen med sashlikbarer finns lite här och där och för endast några kronor blir man mätt. Man ser fortfarande gamla kommunistemblem. Här kan vi beskåda en ovanligt vacker solnedgång. Vi är inte långt ifrån kazakstanska gränsen nu. Härifrån kommer vi att ta av västerut. Kärnkraftverken ligger alldeles in till stan. Nästa morgon söker vi oss in till staden Seljabinsk för att försöka hitta gasol till kokeriet. Vi fick inte tag på gasol till kokeriet, så vi köpte ett ryskt kokkärl istället som går på bensin. Vi tar M5-man västerut mot Moskva och Ufa. Vi befinner oss i radioaktivitetsområden. Här har flera stora olyckor skett med radioaktivt utsläpp. Det finns lustiga sätt att transportera hö. Under lasset döljer sig någon slags släpvagn. Nu ser vi Uralbergen igen framför oss. Vi gör en sväng in i Slatovsk för att köpa rekommenderade handgjorda svärd eller knivar. Mitä ne sanoo, tuonnepäin vai? Se on vanha kaupunki ja siellä keskus ja siellä on sovin... Damen som sålde mäsk hade inte en aning om de kända knivarna. De hade ingen annan heller i stan. Så vi gav upp knivarna och ser istället ut över småhusområdet som byggdes under militär eran. Idag är de flesta militärer här arbetslösa. Här någon industri igen som bolmar ut kraftigt rök. I Uralbergsområden har man under tidigare tider dumpat massor med radioaktivt material. Vi träffade en man som hade installerat en Geigermätare i bilen och när han passerade Uralbergen visade instrumentet fullt utslag på radioaktivitet. Ja, det står på Beda och då är det en gammal rysk bil från 50-talet.
Ryggstödet har han stöttat upp med en bräda. Vi fortsätter klättringen över Uralbergen, som är betydligt högre här än på förra övergångsstället. När vi körde om den här bilen såg vi att han var rejält i fyllan. Direkt efter ångade han på och körde om oss igen vinglande. När han sen försökte omköra lastbilen stack han bara plötsligt vinglande ut på sidan och nästan skrapade i bilen som just kom emot honom. Nu är han där igen och vinglar på sidan av vägen så det bara dammar om honom. Vi stannar för att inta lunchen på en schasslig bar. Ja, så här skriver man schasslig på ryska. Man ser oftast gamla järnvägsvagnar användas som barer. ¥99 för 5 liters Baltica 8% öl. Ja, ryssarna, de gör omkörningar, även på höger sida. Precis så här. Tämä on Viktor, mitä sinä sanot? Oikeasta puolesta, niin kuin venäläinen. Se oli oikein ajettu, oikealta puolen ajettu. Se oli niin kova virhe kuin voi tehdä. Det var många och långa sugande backar för att passera bergen. I ett ryskt tv-program visade man från byar i området där folk dog som flugor och enda dödsorsaken var cancer. Privet Europa! Då var vi tillbaks i Europa igen, men det är en lång, lång bit kvar innan vi är hemma. Polisbär igen, men de tog oss inte den här gången. Moskva 1646 km. Vi avser att köra hem via Moskva. Ett badställe för koll om det går att bada här. Tyvärr ser det inte så trevligt ut med skräpslängda överallt, men det ser ut så här i detta land. Inte ser vattnet heller speciellt lockande ut. Man vet aldrig hur smutsiga dessa vatten är. Det ser att vi inte är infödingar, varför det bjuder in oss direkt för samtal och picknick. Man möter hela tiden gästvänliga och vänliga människor. Fortfarande berget. Här ser man i alla fall när man passerar Uralbergen. Летят года. Vägnätet är svagt utvecklat och används i huvudsak för leveranser över korta distanser. De flesta vägarna går i nord-sydlig riktning och vissa områden har överhuvudtaget inte haft något vägnät. Если на прямую через шахшу 45 километров, если по объездной 65. Мама, фотография можно? Можно. Так, хорошо. Я башкирский простая бабушка. Inte är det mycket till bostad, men här bor det i alla fall. Det är en miljö som man sett på gamla filmer från 40-talet. Долго я тебя искал.
мішках, по лабіринту днеш, я шов послед. Efter att ha passerat staden Ufa kör vi västerut igen genom täta björkskogar. Vi verkar igen få beskåda en sån där ovanligt vacker solnedgång. Och vi avverkade 574 kilometer idag. Och klockan närmar sig midnatt. Nu tar vi in på en Kostininsa. Det var ett mycket litet rum, precis som man rymdes in mellan sängarna. Jo, det fanns en enda toalett och dusch i hallen för alla 30 rummen. Så på morgonen var det kö till toaletten, men billigt var det. Vi drar iväg tidigt på morgonen, för nu börjar vi få bråttom. Dobra utra! Nya oljefält igen och här står pumparna i rader igen. Avkörning igen. Han vinkar att han är oskadad. Man undrar hur mycket alkoholen har spelat in i alla dessa olyckor. Det är nog bra många det. Diesel 6,50 rubel, vilket motsvarar 1,70 kronor per liter. Den billigaste dieseln vi hittade var 5,50 rubel eller 1,45 kronor. Och den dyraste dieseln tankade vi i Karelen för 2,38 kronor per liter. Nya motiv, solros i miljoner, så långt ögat ser. En till som tippat, den här gången med fruktlass. Här säljs färsk honung. Skolka liter av en banka stoj? 200 rupier. Det är det första jag kan. Det är man ensamän i shorti. Så är det diskotek? Ja, pornokassetta dose. Pornokassetta dose. Da. Ja, honungssäljaren sitter och lyssnar på musik och bläddrar i en porrtidning. Ja, det var gossen det. I regnet använder vi staden Samara, vilket är hårstyrt utav maffian. Här ligger en kvinna på vägen som blivit påkörd av en bil. Vi körde fel då vi körde in i Samara. En till lastbil som tippat mitt på vägen. Vi blev varnade för att det kan bli problem att ta sig fram här utan att muta en massa. Det är maffian som har mycket att säga till dem här. Нет доверенности никакой. Не делается доверенность. Почему? Да потому что таможенная декларация написана. Det säger att vi inte får köra här. Vi måste köra tillbaks en annan väg och ta färjan över floden. Detta skulle förlänga resan med nästan en hel dag. Under tiden det tar andra bilar smiter vi iväg och hoppas komma över dammen. Vi hinner bara några kilometer, så vi blir stoppade igen av polisen. Это рядом, этот мост закрытый. Да, у нас он на даме.
Надо фотографировать, можно там снять видео, можно? Можно видео? Как мы взятки берем, что ли? Нет. А что? Обычно. Взятки, что ли? А? Взятки, что ли, дают? Конечно, у нас есть взятки, знаешь, мы боремся с коррупцией. Каждый день. На каждом посту. А вы будете снимать, а? А как нам попасть? Ну, вообще с камерой нельзя, стратегически, дальше идет стратегический ответ. Det säger igen att vi inte får köra över dammen. Vi måste vända. Efter ett tag kommer en annan polis bakifrån smygande och visar två fingrar. Viktor frågar om han begär 2000 rubel. Nej, 200 fiskar han. Det verkar faktiskt som om vi kom igenom och för små pengar. Vet inte hur det kom sig att vi släpptes för 200, vilket var 55 kronor. Jag hade räknat med mycket mer om vi ens skulle komma igenom. Nu är vi nära dammen, men än är vi inte över. Och vi skulle inte ha tid att köra tillbaks runt den andra vägen. Inte hamnar dessa pengar i statskassan inte. Vi klarade oss, vi kom över dammen nu. Och på andra sidan floden har en tankbil tippat varifrån det rinner ut bränsle. Det var så spännande innan vi kom över dammen att det nu måste få släppa på trycket. Här säljs både fiskenät och riktiga vinterskor gjorda av hund. Jag köpte skorna gjorda av hund för 400 kronor för att jag aldrig sett en hund frysa. Lite längre bort finns ett stånd med bland annat armaturer, glas och kristaller. Här är så. Aha, och min jadås är här är så. Armatur för 140 kronor. Och en för 40 kronor. Sköttaksin Niinalle? Ja, soitan Niinalle. Kaukanalle. Kaukana. Och vaser för några tior. Ett par glas för 40 kronor. Sex snapsglas också för 40 kronor. €40 även för 6 stycken vinglas. Ja, vi fyllde takboxen med riktiga sibiriska vinterskor och porslin. Karaktäriska ryska hus och björkskog igen. Käyn fjällan köttämässä kuuhaa. Mikä fjälla siellä on? Jag går och fotar fjällan i lyckan. Как вас зовут? Лена. Лена? Ого, она же Лена. А вы откуда? Hon blev nog lite chockad när jag tryckte fram kameran genom lyckan. Det finns gott om sjaslikbar efter vägarna. Inte en enda McDonald's har vi sett hittills. Det är för det mesta skitigt och stökigt runt barerna. Än en gång en röd solnedgång och vi kommer längre och längre västerut. Vi övernattade här i ett litet fuktigt källarrum, men villigt var det. Det blev också resans längsta dagsetapp med 101 mil, men det blev också en lång dag. Ja, nog har plåtslagarna fyllt upp här. Att avverka 101 mil här är mycket hårdare än att göra det hemma i Sverige. Det går inte alls att jämföra körtider här mot hemma. Man vet aldrig vad som väntar sig bak i hörnet, men det är också det som är tjusningen med Ryssland. Allt är möjligt här, men man vet aldrig vad som händer härnäst. Hasse, han har kört in huvudet i plantagen igen. Här fungerar ljussignalen. På ett ställe i Sibirien fanns inga röda lysen. När vi körde över och när jag vänder huvudet till vänster ser jag tåget komma på 20 meters avstånd, dock med låg hastighet.
Ute på åken sitter en tant och vaktar sina getter. Hon verkar lite avvisande till oss. Да вы что? Такую старенькую. Мне 70... На трех каналах. Да? А я на первом канале. Вы, да? Меня ж такое, вы что, с ума сошли? Глянь-ка. Шечник веду вот. Ой, я ага. На вас ругалась. Шумел, я вам не фотографирую. Ну вы что мне сделали? Подарите мне фотокарточку тогда. Фотокарточки нету. Так как... Через компьютер. Se on kaunis. Вы хотя бы мне фотокарточку бы подарили. Sillähän on hampaa, tässä on kuulma. Sano, että valkovaen lahja sitä. Joo, sano, että se muistuttaa minun mummoa. Se muistuttaa minun äitiä. Вспоминайте про его мать, говорит. Да. Вы вспоминаете свою мать на меня, да? Да. Мне 72 года. Шечем, как же вот там. Joo, joo. Mm. Не фотографируйте меня больше. И зубов нету, и вы мне где-то за границу еще покажете. Вы мне фотокарточку подарите. Само золото, мы с этого лежит. Вот фотокарточку я внучатам показал, что это гляньте. Козочки молоко дают. Хватит. Рита, Рита, сама. Бел, вон туда, на дядю гляди. Вон куда-то, за границу пойдешь. Пайки же за карамель. Все, хватит. Уходите. Сейчас. Улица Малатальнская, Новая Ляда. Это почтовое отделение. Тамбовская область. Стояла она ветрами крещена в океан без края. Пальма изумрудная. I många städer går huvudvägen mitt igenom staden. Vi beslutar oss för att ta en närmare titt på dessa nya villaområden som växer upp runt flera städer. Det är för det mesta stora hus och i två eller tre plan och nästan uteslutande tegelfasad. Man bygger också alltid en mur runt huset för att skydda sin egendom. Teglen märker man bara ha tippat ner på gården. När vi stannar kommer det fram ett par lite avvaktande för att se vad vi är för ena. När de ser att vi är utlänningar blir vi inbjudna på husets syn av Anatoli och Irma. Deras hus kostar ungefär 1 miljon rubel, vilket motsvarar cirka 270 000 svenska kronor. Sauna! Sauna! Da, sauna! Da. Finska! Finska! Flaskan kommer fram nästan omgående i köket. Anatoli är pensionerad flygkapten som även flugit MIG-ar och Suhoier. Здоровья вам, счастья. Спасибо. Вам счастливого пути, чтобы вы доехали красиво. И без всяких происшествий. И будете, заезжайте. Пока мы живы. Да, пока мы живы, приезжайте. На здоровье. На здоровье. На здоровье.
Ja, var skal det sluta för kartläsarna? Vodka redan på förmiddagen. Сколько до Липецка? 300. Хороша дорога. Åkrar igen så långt ögat ser. Den största delen av Ryssland består av låglandsslätter. I stort sett hela den europeiska delen av Ryssland är slättland. Man använder sig av alla möjliga slags maskiner. Och harvade gör han. Skördetid i stor skala. Det är 7 skördetröskor som går på åkern. Det är bråttom. Det byter av förarhyllan så att maskinerna inte står still. När denna åker är klar flyttar det till nästa. Det har egen kokvagn och kokerska. Vi fortsätter mot Lipesk, där vi får testa underverket vi köpte i Seljabinsk. Se on löytänyt kaasufältin. Ota meidän Viktori heti huutaisi. Pienelle, pienelle. Kos saatte. Satana sytytät perkele koko kaupunkiin. Pienellä, pana kiinni. Filma. 700. Vi hann med att även ta ett dopp i floden efter lunchen, för vi har inte haft duschmöjligheter på ett par dagar. Många övernattningsställen saknar helt dusch. En rejäl smäll och en till som fått sätta livet till. Vi var också nära att hamna där i Sibirien, då en stor tung lastbil i full fart körde rakt över vägen framför oss, troligen Y-fillan. Vi skulle ha det som flugor om han rammat oss. Det här landet är fyllt av monument. Här är ett krigsmonument. Ja 3000 kuoli. Nästa anhalt blir staden Arel, som ligger ungefär 50 mil söder om Moskva. Vi noterar 571 kilometer i resedagboken för idag. Nu kör vi norrut igen, längst E105. Och vi har fått med oss lyftare från Arel som ska hem till Övertorneå. Och anländer Tuula, var Hasse vill göra ett stopp. Vi tar oss en taxi som vägvisare. På skylten står det Garmon, så nog verkar vi komma rätt. Garmon är en rysk dragspel som Hasse redan är ägare till. Hansan testar och testar och det springer efter nya spelverk. De lovar bygga en Garmon och ta sig enligt hans egna önskemål. Norrut igen och nästa anhalt blir Moskva. Vägarna blir större och bättre desto närmare Moskva man kommer. Trafiken den ökar också och nu kör vi ringvägen väster om Moskva för att ta av mot Sankt Petersburg och vidare förbi Ikeas första varuhus i Ryssland.
Vi anländer Zelenograd, en förstad till Moskva, för att träffa Anatolij. Som vanligt bjöd Anatolij till igen, med bastu och övernattning. Man känner sig alltid lika varmt välkommen. Det var mörkt med regn och rysk idag. Då var det hans tur att betala böter, och han betalade på en gång mer än jag betalade sammanlagt för alla böterna. Han fick hela 500 rubel, eller nästan 140 kronor. Mamma mia! Vi får onda blickar av vår resekompis, då vi påminner honom om kläderna torkat. Vägen till Sankt Petersburg är livligt trafikerad. ...60 kronor för en vägvas. Och samma pris för ett T-set. Den viktigaste vattenvägen går från Vita havet till Finska viken. Den knyter även samman Volga-Don-kanalen som går till Kaspiska havet och Svarta havet. Te från en äkta rysk samovar som eldas med ved i mitten av kärlet. En kopp te kostar 10 rubel eller cirka 3 svenska kronor. Viktor han har tjänstgjort på en rysk ubåt. Han tjänstgjorde vid det tillfället 1981 då den ryska ubåten 137 gick på grund i Hästholmen i Karlskronas skärgård. Han brukar fråga vad som skrevs och sades på nyheter om ubåten och skrattar. Enligt Viktor var det en fel navigering. Då gör vi ett stopp för trippmätaren snurrade sitt tionde varv. Vi har nu kört 1000 mil eller 10 000 kilometer. Ändå har vi bara rest en bråkdel igenom detta enorma land. Nästa morgon är vi tillbaks i Karelen igen och man känner sig nästan som hemma. Med på resan hade jag Hasse Rai Rai Nosten från Pajala. Han spelar rysk dragspel i Rai Rai bandet. Vår ryska kompis Viktor Lesonen från Kostamuksa. Och jag som står för foto och redigering.